allihopa. Jag börjar den här videon med en annan kamera än vad jag har kört med senaste tiden, först och främst. Och det är för att jag inte orkar gå runt med den andra stora klumpiga kameran, trots att den är superbra. Idag är det midsommarafton och jag ska sminka mig inför det. Klockan är typ 7:15 och jag ska åka iväg om en timme om kvart typ. Och det är, vi ska åka till Dalarna idag. Så det är därför vi åker tidigt. Fast man hade kunnat åka tidigare. Men ja. Och då känner vi att det är skönt. Jo, skönt att vara klara liksom innan vi åker dit. Eller innan vi kommer fram. Så att vi slipper fixa liksom med smink och hår när vi kommer dit. Men jag hoppas ni tycker det är okej med den här kameran. Den är betydligt mycket lättare att hålla i. Och ja. Mindre klumpig att visa på henne. Men nu sätter vi igång. Tvättat håret med Ida Wargs saker. Nej, Indie Beauty. Kolla på Ex on the Beach Norge. Helt sjukt. Men vi hörs, ses efteråt. Så. Och där har jag sminkat klart mig. Enkel ögonsminkning med en finger. And a lot of glow. Så nu måste jag fixa håret. Så den här klänningen kom jag på mig idag. Det är en alltså, ganska gammal klänning från Cubus, men den är så härlig. Så jag vill ha den igen. Så, nu är håret klart och nu ska vi åka till Evelina. För därifrån kommer då bilen gå. Hej Evelina! Hej! Hey. Ja, lite stopp här i Västerås. Ja, Johanna är framme exakt samtidigt. Trying not to bend my feet, I'm tired of fighting. Vi åkte fel 40 minuter. Men det är ganska trevligt här i bilen ändå. Landsväg. Ja, landsväg. Vi får se ganska mycket träd. Det är mer, vi måste få ha lite mer tag. So now I got these walls. Now I got these walls in my head. But feeling like I'm all alone. You don't feel lonely, even though you don't mean so. Baby, I wonder if we should just go in separate ways. We could start over. We could start over. Trying not to let my feelings get to me. Sometimes I don't know. Så, god morgon. Jag filmade typ ingenting igår av anledning att det var så himla många nya personer och det är väldigt konstigt när jag ska trycka upp en kamera på folk jag inte känner. Men det är en till dag. Alltså man hör liksom fiskmåsarna. Och då kanske det är mer okej att filma idag. Så det blir inte någonting från midsommar, men jag kan lägga in massa stories. Liksom hur vi hade det. Så kan ni få se. Men idag är det väl också liksom lite festligt, antar jag. Så vi ska ju sola, bada, ni ska få se hur fint det är ute. Och ja, bara ha det mysigt. Och sen åker vi hem imorgon. Men det var jätteroligt, det var ju så här. Vi körde en sexkamp. Och ja, och vinnarna i liksom sexkampen fick också välja vilken syssla de skulle ha när vi skulle börja laga mat. Vilket var otroligt bra, för att då jobbade man ju hela tiden i lag. Och ja, maten blev gjord och alla hjälpte till. Så slapp liksom bara den person som bor här göra allting liksom. Så det var superbra. Ja, så vi har sovit här i natt i en liten stuga. Där nere sover Amanda.
Evelina. Ja, lite varmt men ändå vi har överlevt liksom. Så jag vet inte när det bjuds, eller bjuds på frukost, när det ska göras frukost. Det vet man ju inte. Jag är så hungrig. Amanda är jättehungrig. Så här innan vi sovit i natt. Det var stökigt, stökigt. Och här, alltså helt sjukt. Helt magiskt. Så det blir ett morgondopp. Det var bra att flytta någon annan. Kan inte jag bara flytta med dig som står nära mitt bo? Mm. Ja. Det är det som är smart liksom. Så det skulle jag göra. Eller man kommer ju lägga alla korten. Vi bor ju på kort. Det är ju ingen som kommer att hota oss. Inte än. Nej, men det känns väl som att de här har fått ett sällan. Vad tog vi större? Okej. Jaha, men vadå? Vad ska man ta? Det vet man inte. Nej, du behöver inte lägga ett kort. Jaha. När tog man upp kortet eller? Ja, du behöver alltid ta upp ett kort. Okej, okay. Man förutom behöver inte spela ut ett kort. Nej, exakt. Jaha, men varför vill man inte det då? Om inte mamma sparar på det. Nu är det ganska liten chans att dra en extra kit till exempel. Mm. Det är när man är i slutet så kanske man lägger något för att motverka. Panik! Ja. Skojar du? Den här. Ja, sen bara, nu fattar jag fortfarande ingenting. Nu har aldrig gått. Sådär, sminkstugan är igång här. Ska jag tänkte bara... Ja. Massa, vi tog ju med smink och då känns det bra att liksom använda det. Så nu använder vi lite smink. Nu sminkar oss. Gud, jag ska få sluta göra lite translucenpowder här under ögonen. Då var man klar. Ja, så mycket smink som vanligt. Men det här är typ natural days för mig. Hur går det för er? Det går bra. Det går bra. Inte lika bra som inte dig, men det är... Jamen. Här tävlar vi inte.
sminket. En liten ögonskugga. Sådär. Lite mer sunset, lite så golden. Mm. Vad använder du? Jag använder då mina älskade Juvia's Place paletter. Så först den skuggan, sen den skuggan. Mm. Det var mörkigt lite på kanten. Och sedan blandade jag faktiskt den där ljusa skuggan med den guldiga. För att den här känns lite mörk. Så att den såhär, ja. Så det gjorde jag. Och sen så använde jag Kajabronsen. Amanda, bara för att få lite såhär kontor. Mm. Och det är det faktiskt. Så fint. Det var första gången nu. Alltså, ska jag kolla på den? Sallades i dag. Du filmade sen, jag körde. Jag skämmar där. Alltså, det ser riktigt bra ut. Riktigt bra. Wow! Jag har en grill hemma. Där jag satt med här, folk bara... Nej, men jag ska locka för någonting och se här. Ja, det var ingen som var vegetarian. Men liksom, för då hade vi bestämt. Jag har en sån vodiga vid samma bord, eller? Du vet ju, om en halvtimme, då har du liksom direktiv från din vänstra sida. Du får inte dricka mer. Nej, jag vet. Jag har lärt mig, men jag... Då kommer den här blicken. Fanns det några ja, man ser, jag kommer att se på bordet, så kommer det vara så här. Du sitter där och kommer in på mig, jag bara... Verkligen ser. Ja, jag bytte outfit den tidigare. Jag fick lite problem med just det här området. Nej, det blev så. Och den här luften är lite bättre. Så här är en klänning, Evelinas klänning. Så jag tackar Evelina på kameran att man får ha den här klänningen. Amanda ser så jävla rolig ut. Hejdå! Massa olika varianter. Johan! Ni är dumma i huvudet. Den, till armarna har jag. Den behöver man. Ja, verkligen. Viktig, viktig. Ja. Det luktar faktiskt väldigt, väldigt gott. Jag är beredd att hålla med. Beredd att hålla med, ja. Det är en doft av lätt... Ja, din favoritfärg, favoritsexställning, gillar du hund eller katt mest? Alltså du är såhär, ja. Och så kör alla så, sen så är det såhär, då ska du säga, när du tror att det har gått en minut, så ska du säga stopp. Och så många sekunder som du har fel från en minut, så många klunkar som du ska. Genom två. Men ska jag inte genom två? Men ska... Nej, jag tycker inte genom två. Men... Inte genom två. Gånger två. Ska jag svara på frågorna? Ja. Det är som är meningen. Så att när du, alltså, du får passa en gång. Och så, annars ska du säga helt enkelt. Men vadå passa, man kan ju svara. Ja, men det kan vara typ såhär att du bara, men... Vill du döda någon? Ja, kärlek. Berätta om ditt bästa liv. Ja, i detalj. Två ord i detalj. Det kan vara så här, väldigt obekväma frågor. Så folk som vet så någonting om dig som de kanske vill så här, att du ska svara. Det är en rolig lek. Testa den. Men jag vill inte börja få frågorna. Nej, du behöver roga. Ja, men jag kan börja till exempel. Och då är du sist. Men bra, Johanna. Du fattar. Bra, hej. Kabel ner. En starkt. Favoritland. Favoritbil. Det är det. Thunderbird. Favorit sexställning. Jag orolig när det kommer till oss. Det är sant att det blir närmare. Hur gammal är du om 32 år? 63. Bra. Skulle helst bara äta din favoriträtt för hela livet. Du fick bara äta det typ så här, alltså varje dag, frukost, lunch, middag, eller bara äta typ så här ägg. Typ ägg. Det är nu du säger ingen mer. Jag står för såna ägg. Okej, 7 klunkar till dig. Det var ändå bra. Nej, det är 14 klunkar. Ja, 14 klunkar. Eller 14 sekunder fram. Ja. Amanda, var klockan? Alltså, det är för mycket och jag ska köra bil. Snälla, du ska åka bil klockan 8. Nej. Vad ska jag göra då? Funny faces. Det är väl så här. Ser du? Vi kör, är solen på väg upp eller på väg ner? Ja, vi går och kollar läget. Klockan är 3. Jag tog bort mitt smink i alla fall, så det är väldigt skönt. Oj. Vad händer? Jag vet inte.
Jaha. Där nere. That's me. The girl with the camera. Har du glas här? Ja. Alltså, what the nerd? Alltså, vad är det mer du inte har visat? Det är min fråga. Som jag ska visa på en dag. Nej, min helg. Kom här. Alltså på riktigt, det här, vem är du? Jag är allt möjligt. Men ja, ni är där. Klockan är 3. Är solen på väg upp eller på väg ner? Det kommer inte, det här är mörkaste det blir. Det kommer bli ljusare. Mm. Nej, ner måste vara. Nej, det här är inte mörkare. Nej, det är inte mörkare än så här, jag lovar dig. Nej, jag får inte höra det. Vi vaknade i havet. I havet?